Jo, pappa har lovat mig att jag ska få en present när jag konfirmerar mig. För det är det största som hänt mig. Vi har talat om moppe som jag kan trimma. Vi har talat om bilar varenda timma. Allt som pappa tycker är bra, men inte det jag helst vill ha. Jag vill ha en syn, jag vill ha en syn.